I denna videon ska vi då titta på en variant av polära koordinater i planet som används för att beskriva ellipsformade objekt. Så låt oss utgå från ett exempel där vi vill beskriva en ellips. Så vi har ellipsen som vi har angivet med en ekvation i vanliga koordinater som x kvadrat genom 2y kvadrat plus y kvadrat genom 3y kvadrat. Är lika med 1. Nu har vi redan fått den här på grundform. Hade vi inte fått det så hade vi kunnat skriva om den på den här grundformen. Så det här är en ellips med medelpunkt origo. Halvaxlarna är 2 respektive 3. Så ritar vi ut den här. Så vi har 2, minus 2, 2. Här har vi 3, minus 3. Så den ser ut någonting så här. Så där har vi ellipsen. Låt oss tänka efter lite grann här när vi har den här ekvationen. Den här ekvationen skulle jag kunna skriva om som att jag har rena kvadrater som x genom 2y kvadrat plus y genom 3y kvadrat är lika med 1. Och då har vi ju samma form på ekvationen som den för enhetscirkeln. Och då vet jag att enhetscirkelns punkter kan jag beskriva med hjälp av cosinus och sinus. Så att den här ellipsen då går då att beskriva med hjälp av cosinus och sinus. Så den går att beskriva med följande. Fast nu är det ju x halva som står här och y tredjedelar som står här. Så att x halva nu är lika med cosinus phi och y tredjedelar är lika med sinus phi. Och så låter jag phi variera mellan 0 och 2pi. Så precis som jag kunde beskriva enhetscirkelns punkter med cosinus och sinus. Nu är det bara innanför kvadraterna står det x halva och y tredjedelar. Och då kan jag beskriva punkterna så här. Och det här kan jag då skriva om. Så jag kan skriva det som x är lika med 2 cosinus phi och y är lika med 3 sinus phi. Och då låter jag phi variera mellan 0 och 2pi. Så det här är ett ny typ av koordinatsamband. Vi ser här att vi har inte samma värde här, vi har inte samma r som när vi hade cirklar. Och det här koordinatsambandet kallas för ett ellipspolärt koordinatsamband. Så det jag får här då, intervallet mellan 0 och 2pi, det blir den här ellipsen uttryckt i ellipspolära koordinater med det här sambandet. 2 cos phi, 3 sin phi. Så om jag har olika värden här så uttrycker jag den i så kallat ellipspolära koordinater. Och med hjälp av ellipspolära koordinater så kan jag också uttrycka ellipsskivor. Om jag tittar på ellipsskivan. Jag behöver nästan lite plats här. Jag ska sudda ut det här. Så ellipsskivan, om vi tittar på innandömet av den här, och det betyder att jag byter ut likheten mot en olikhet. Så att det här är mindre än eller lika med 1. Så kan jag beskriva den genom att jag blandar in, multiplicerar in ett extra r här. Och så låter jag r variera mellan 0 och 1. För då kommer ju koefficienterna här framför variera mellan 0 och 2 och mellan 0 och 3, precis som jag vill. Så ellipsskivan, den kan jag då beskriva med ellipspolära koordinater där jag har x lika med 2r cosinus phi och y lika med 3r sinus phi. Och så låter jag r variera mellan 0 och 1 och phi mellan 0 och 2pi. Så i ellipspolära koordinater med det här ellipspolära sambandet där jag alltså modifierar, jag har inte bara r utan jag har koefficienter här framför som motsvarar halvaxlarna, så kan jag uttrycka ellipsskivan med de här två intervallen. Så ibland kommer vi alltså modifiera vanliga polära koordinater och koordinatsamband genom att lägga in multiplicera med tal här innanför för att enkelt kunna framställa ellipser och ellipsformade områden. Ja, ellipsskivan det är alltså, det glömde jag säga, det är allting som ligger innanför. Så det ligger här inklusive randen.
Och jag märkte dessutom här, jag kanske inte var tillräckligt tydlig. Så det här är själva det ellipspolära koordinatsambandet som jag använder på detta viset, där jag slänger in tvåan och trean tillsammans med R-et. Och när jag då ska beskriva ellipsen, själva ytterkanten, själva randen här, så använder jag att R är lika med 1. Så det är egentligen att phi ligger mellan 0 och 2 pi och att R är lika med 1 som beskriver själva ellipsen. Och ellipsskivan beskriver jag med det här koordinatsambandet, men jag låter R variera mellan 0 och 1. Ja, jag tänkte jag tar ett ordentligt exempel från början med ellipspolära koordinater och så visar jag ytterligare en variant av ellipspolära koordinater. Så i det här exemplet så får vi följande uppgift. Vi ska beskriva ellipsskivan. Så beskriv ellipsskivan som ges då av en olikhet 4x2 plus 9y2 plus 8x minus 36y plus 39 är mindre än eller lika med 0. Så det är en olikhet här, så då beskriver vi ett område. Och vi ska beskriva den i ellipspolära koordinater. Så i ellipspolära koordinater. Och innan vi gör det så måste vi ju veta hur den här ellipsen ser ut. Så låt oss ta och kvadratkomplettera vänsterledet här. Det har vi lärt oss att göra när vi ska plocka fram ellipsen. Så det jag gör då är att jag bryter ut en 4 för x:en först. Så det blir lättare att hantera. Jag bryter ut en 9 för y:na. Och sen har jag kvar plus 39. Och så kvadratkompletterar jag innanför parenteserna. Så då har jag x plus 1 i kvadrat. Jag får subtrahera 1. Och sen tar vi i y:na, då får jag y minus 2 i kvadrat. Och så får jag 2 i kvadrat för mycket, så jag subtraherar 4. Och så har jag kvar den här. Och det jag får då till slut här, eller inte riktigt till slut, men jag får 4x plus 1 i kvadrat plus 9y minus 2 i kvadrat. Och så får jag minus 4 och minus 36, så det är alltså minus 40. Plus 39, så jag får minus 1 på den här sidan. Och flyttar jag över det till andra sidan så får jag 1. Så återigen ganska tillrättalagda siffror här. Nu har jag den här nästan på grundform. För att plocka fram halvaxlarna så vill jag inte multiplicera med kvadraterna. Jag vill ju dela med dem. Så att jag... Att multiplicera med 4 är ju samma som att dela med en fjärdedel. Och en fjärdedel kan jag då skriva som en halv i kvadrat. Och på samma sätt här, att multiplicera med 9, det är ju samma sak som att dela med en niondel, det vill säga med en tredjedel i kvadrat. Och nu kan jag plocka ut här, jag ser att jag har halvaxlarna, en halv och en tredjedel. Så jag har halv och en tredjedel, och medelpunkten, det är det som gör att kvadraterna blir 0, medelpunkten är minus 1, 2. X minus 1, y är 2. Så där har vi medelpunkten. Och halvaxlarna, det är en halv i x-riktningen. Så jag ska gå ett halvt, den blir väldigt liten här. Ett halvt steg dit och en tredjedel steg i y-riktningen. Så här har vi själva randen. Och i och med att det är mindre än eller lika med så är det allt som ligger här innanför. Så där har vi det. Nu ska vi uttrycka den här i ellipspolära koordinater. Och det står ju inte i vilket ellipspolärt koordinatsamband vi ska använda. Men det vi kan göra då, det är att vi använder vanliga polära koordinater. Så vanliga polära koordinater. Vi tänker att här står x plus 1 genom en halv i kvadrat. Och här står y minus 2 genom en tredjedel i kvadrat. Är mindre än 1. Och ska jag uttrycka det här, kan vi ju tänka i ett första steg som enhetscirkelskivan. En kvadrat plus en kvadrat är mindre än eller lika med 1. Och enhetscirkelskivan i vanliga polära koordinater kan jag uttrycka med r cosinus phi genom att låta r variera mellan 0 och 1. Fast nu är det ju x plus 1 genom en halv som ska vara lika med detta.
Och på samma sätt, y minus 2 genom en tredjedel. Hade det varit en cirkelskiva med radie 1 så hade jag skrivit r sin phi och låtit r variera mellan 0 och 1. Så det här låter jag r variera mellan 0 och 1 och phi mellan 0 och 2 pi. Så jag kan i ett första skede tänka på en cirkelskiva med radie 1 genom att skriva det så här. Och sen så kan jag multiplicera upp halvan och tredjedelen samt flytta över ettan och tvåan här. Och då får jag det riktiga svaret. Nu får jag knappt plats här så låt mig sudda ut den här. Så svaret här. Mina ellipspolära koordinater får jag från det ellipspolära koordinatsambandet x är lika med. Flyttar upp halvan, flyttar över minus ettan. Så det är x lika med minus 1 plus en halv r cosinus phi. Och y är lika med, flyttar upp tredjedelen, flyttar över tvåan. Så det är 2 plus en tredjedel r sinus phi. Och då ska r variera mellan 0 och 1 och phi mellan 0 och 2 pi. Så det här är mitt svar. I ellipspolära koordinater så kan jag uttrycka ellipsskivan som de här två intervallen med avseende på det ellipspolära sambandet som ser ut så här. Så jag måste tala om med avseende på vilket samband också. För det visste vi inte från början vilket samband vi skulle använda.